allesammans. Nu är det dag... Nu är det dag 5 på den här vloggveckan. Och jag vaknade för typ 20 minuter sedan. Klockan är 9:12. Och jag vaknade med en chock för att... Ser ni? Jag tappat min pärla. Och jag hittade den helt sjukt. Alltså jag tappade den när jag sovit. Så jag gick och kollade i sängen. Så låg den precis nedanför sängen. Alltså så jäkla bra. Så jag ska försöka få på den här. Och det är inte det lättaste när man har naglar. Fixa sig. Och det är rent här. Ja, och jag vaknade med världens jävla halsont. Alltså vad är det här? Liksom ska jag bli sjuk? Och så nu precis när jag bestämmer mig för att göra den här vloggveckan också. Då ska jag också bli sjuk. Alltså det är så bra tajmat. Precis när karavan har fått semester. Jag hittar den. Jag lär mig aldrig. Så. Och så har jag även en tång till hjälp. Den här har jag desinficerat så gott jag kan. Jag klarar inte utan den. Alltså det här är... Gud, du har bara fått lite finnar här. Allt var gott för just nu. Alltså det som är grejen är att jag måste... Måste ju hålla i piercingen innan jag... Alltså, så här ser den ut. Så här ser den ut här inne. Jag måste ta tag i den här plattan. Alltså det är så jävla svårt. Alltså... Det är slut så nu. But it ain't! Alltså det är ett helvete. Alltså du fucking driver. Så. Yes, den är ny. Så snurra. Du är så. Du ska så. Eller det är... Så. Så. Alltså vet ni, när jag gör det här, jag vill börja grina. Jag vill börja grina. Det känns som att jag aldrig kommer att bli det här. Alltså, okej, det här där såg väldigt konstigt ut. Det kan jag medge faktiskt. Alltså, I feel so angry right now. Okej, nu sitter den lite fast. Då ska jag försöka få tag i piercingen här under och sen fortsätta. Men att om man bara är så här, då åker ju hela piercingen runt. Det blir drögligt. Yes. Nu lär jag sitta över helvete. Fy fan vad skönt att den blir där. Gud, nu sitter jag lite. Och de här jäkla fransarna som jag har kvar där. Nu är klockan 20:12 och jag har duschat som ni ser. Vi har inte ätit frukosten och vi har ingen frukost hemma. Så jag tänker att vi ska göra scones idag igen. Alltså jag gör typ scones i alla mina vloggar. Men scones är jäkligt gott så att why not do it. Först ska jag plocka ut hela den här diskmaskinen och titta på Sandra Lindahl. Och nu uppdatering om fransarna. En frans är kvar bara. Yay! When I fall in love, and why do I cry every time when
you express what is on your mind. The things you say and the things you do. All the ett tag och karvarna de suger superduktig. Titta vad jag gjorde. Karvarna dammsugit och jag har ut massor med smulor på hela golvet. Alltså fy fan, jag är så arg. Nu ska jag äntligen ta ut dem. Oj, de har varit lite brända. That's life. That's what all the people say. Får jag ta den här grejen? Du får ta den här grejen. Äter vi godis? Gott. Så jag ska försöka öppna den här klubban, men det går inte så jävla bra. Och jag tappade nyss min piercing igen. Så jag har suttit här och typ haft ett utbrott. Eller hur, Karvan? Ja. Men jag fick på den, så jag hoppas den är på nu. För alltid. För alltid. Men vi ska titta på en film, eller vi håller på att kolla på en film. Vad heter den, Berg? Den heter Undisputed på engelska. Och sen heter den... Nej, jag vet fan vad den heter på svenska. Men Undisputed 2. Undisputed 2. Något sånt. Jag ska äta min klubba och Karvan ska äta någonting gott. Ja. Ja, så ska vi äta lunch och det blir bara pesto pasta med falafel. Very boring, but... What to do? Vi är sjuka båda två, så att det här får ja. Ja, det blir inte en sån jättekul vlogg idag. Eftersom att jag och Karvan båda är sjuka. Ja, vi båda vaknade med ont i halsen idag. Och vi har haft, alltså varit hängiga de senaste dagarna. Men idag så har vi verkligen varit hängiga. Vi har en väldigt oproduktiv dag. Ja, alltså bara, men vi har dammsugit chillen. Idag i alla fall. Ja, det var en bra början. Det var en bra början. Men sen var vi helt slut efter att vi hade fixat. Karvan dammsög och jag bakade scones. Och fixade hemma. Och fixade, alltså tog disk och så. Så att vi var jätteslut efter det. Men nu ska vi äta och kolla på Amir Akroti. Mys. Hur mår du? Jag är förkyld. Du då? Och sjuk. Jag är också sjuk. Men det är okej. Vi har det ju bra i solen. Vilken jävla timing vi har. Jag vet. Precis när du får semester. Du har ju haft semester länge nu. Men jag, första dagen. Vad gör du för något då? Jag sitter här och chillar och kollar på min snygga älskling. Ska vi spela Kina schack? Ja, det ska vi. Och men, så ska vi dricka te. Vem kommer vinna då? Ja, det blir väl jag som vanligt. Nej. Får vi se. If I say yes first, I say first. I say no first. Yes! No! If I say yes, and then no, I say no first. I say no first. You poked my heart. It's raining. Ow! It's raining. It's raining. You poked my heart. Alltså vi är besatta av den där. Åh, det var kul, de där kidsen som säger så. Jävla gulligt. Kolla där borta, gumman. Solen. Du ser att det är gråmål. Så ser man solen skina ner rakt igenom. Gud vad härligt. Ja, det är jättemysigt. Skönt, Cookie. Du sätter dig på din fot. Hej, kom du till baba på foten? Ja. Ja. När jag var liten så trodde jag att man kunde gå på molnen. Ja, jag trodde faktiskt. Jag tror alla trodde det. Jag tror faktiskt det. Men jag trodde det var de var så här mjuka och luftiga och man kunde ligga där och sova. Och... Fan, när man var liten också så var man så himla... Man kunde roa sig med vad som helst. Ja. Ja, men till exempel ligga ner på gräset och sen så bara kolla upp på. Ja. Titta på molnen. Gör man det idag? Inte så ofta, nej. Nej. Spela YOLO. YOLO? Det här. Ja, du har kört, jag har kört. Okej, jag har lagt upp en plan här nu. Mm. Det brukar jag göra, jag glömmer så.
Nu kan du lägga gumman. Kolla här nu. Kolla fan, här. Jag hade ju kunnat. Jag bara var jävla dum i kolla här. Bam. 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 Nu tittar jag rakt i kameran. Bam. Bam. Och hela vägen ner dit. Fan, ser ni? Har jag jobbat det? Där nere. Där nere var det. Kolla, göra. Bam, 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 bam. Ja, men det var ju för att jag hade lagt upp då. Okej, det är jag. Det är någon som har kommenterat. Vadå? Och dina hemmavloggar är så bra. Nej, men. Vad gulligt. Vad gulligt. Vad glad jag blir. Du lyssnar bara. Du får välja något som du tycker. Eller ska jag välja något? Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs? Hiding up. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Alltså kolla vad gott. Det här är Karmans portion. Så lite större. Nu är klockan 1 och det har gått ett tag sedan jag pratade med er. Men jag och Karman har ätit mat. Vi har kollat på True Blood. Vi har bara tagit det lugnt. Men nu så ska vi gå och lägga oss i sängen och titta på någonting och sen sova. Så jag tänkte ta avsluta vloggen här. Men tusen tack för att du tittade på dagens vlogg. Så ses vi imorgon. Hejdå. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs?